Idag ska Sune göra en absolut livsfarlig grej. Han ska handla en julklapp till Sofie. Han ska handla en tjejgrej. Oho. Och vad heter du då, min lille vän? Sune, jag heter Sune. Det här går inte längre. Sune måste prata med en tjejexpert. Hej. Hej. Du, om du skulle få en julklapp av mig, vad skulle du vilja ha då? Då skulle jag nog vilja ha en puss. Nej. Vem ska du köpa julklapp till? Sofie. Du, vet vad jag skulle vilja ha om jag var Sofie? Det här. Nu har Sune en tjejgrej fullt synlig i handen. Tänk om folk tror att det är han som ska... Ska du inte ge mig någonting då? Vadå? Ja, puss vill jag nog ha.